Hallå hallå, Kristoffer från Guiden om elbil och idag är det räckviddstest med nya MG4 som jag har här på lån den här veckan. Vi ska köra 90 och 120 upp till Gävle och tillbaka såklart. Jag står just nu och laddar. MG4 är ju MGs första bil på en elbilsplattform faktiskt. Den här är helt byggd som elbil från grunden. Otroligt spännande. Bilen är bakhjulsdriven, 150 kW, vilket blir 204 hästar om vi pratar gammel, vad säger man? Ja, ni förstår vad jag menar. Bilen har just nu friktionsdäck från Nokian och det är Hakkapeliitta R5. Ska vi se att det är 215/50/17. Bilen har en VLTP på 435 km ska jag säga. Och det lär vi inte komma upp idag, men det är ju blandad körning och det kommer vi som sagt inte att köra. Det är 2 grader ute, inte jättekul väder, det är blött och så. Lite sol i och för sig nu. Står här vid Ionity och just vid Ionity är det fullt såklart, så att jag står och laddar här bredvid. Men nästan 90%, så att det är inte någon större fara. Men jag tänker att jag pratar lite för mycket nu, så att det är lika bra att hoppa in och börja förbereda sig för en 90-körning. Då sitter jag i bilen och vi har 95% i batteriet. Ska komma 388 km enligt bilen. Men jag tänker att det är inte så mycket annat att säga. Det är 22 grader på kupén här inne. Kör i normalläge precis som vanligt. Men som sagt, jag tror inte att det är så mycket, så att vi lägger helt enkelt i det. Jag kör regenereringen på full och det gör jag alltid. Vilket är jättebra, för i den här bilen så kommer den ihåg inställningarna. Det är första MG:n som jag tror att den gör det. Helt annan video. Nu åker vi i 90 eller 93 på mätan faktiskt. Om vi ska vara exakta enligt GPS. Så 90 km nu då, upp till Gävle. Värmen i den här bilen är ingen höjdare. Den har en värmepump just för att förbättra förbrukningen och få till bättre värme här i kupén. Men alltså, jag har på 22 grader och jag sitter och fryser här. De här dagarna som jag har haft bilen nu, jag tror jag är uppe i 3-4 dagar nu, har jag haft värmen mellan 25 och 27 grader för att det ska vara behagligt här inne. Så att vrida ner till 22 grader för det här testet, det gör ju att det ska bli väldigt skönt när det här testet är slut. Dels för att det är väldigt intressanta siffror. Ligger på 16,5 kWh per 100 km just nu. Men också för att få upp värmen i kupén igen. För att, jag vet inte vad MG har gjort, men värme är ingenting de har brytt sig om i alla fall. Jag har mejlat min kontakt och frågat om det här är ett generellt problem, men jag har inte fått något svar. Har jag fått svar till jag publicerar den här videon, kan jag skriva det i texten under här, får ni se. Jag har hunnit åkt 71 km nu och nu är det faktiskt så pass kallt i bilen här att jag börjar bli orolig på att jag blir förkyld om jag inte höjer temperaturen. Så att jag börjar med att ställa den på 23. Då känner jag hur luften här blir varm luft istället för kall luft. Jag vet inte om det är någon gräns mellan 22 och 23 för bilen, men nej. Totalt misslyckats med värmen i den här bilen. 16 kWh per 100 km just nu. Herregud, ratten är kall liksom. Nu svänger jag av här i Gävle efter att ha åkt bil i 1 timme och 3 minuter enligt trippmätaren. Vi har åkt 94,9 km, säger den också. Och vi har en medelhastighet på 88 km. Förbrukningen, den ligger på stadiga 16,0 kWh per 100 km, vilket jag tycker ändå är riktigt bra. Det regnar ju inte eller något sånt, men det är blött väglag, det är 3 grader ute. Men nej, jag får ändå säga att det är helt okej, tycker jag nog. Vi har 71% kvar i batteriet, så vi har gjort av med 24% så här långt. Kan man gissa att ner då, så totalt sträcka kommer det bli ungefär 50% då, för att komma 19 mil som den här sträckan är. Det får man ändå säga är rätt bra. Någonting som jag också kom på att jag glömde säga i början av videon är ju att för att batteriet inte skulle vara tokkallt när jag började den här körningen, så
var jag ute och gasade lite extra innan jag åkte till laddstationen för att få upp temperaturen i batteriet. Det är ju ett populärt sätt att göra det på, att man gasar, bromsar och kör hårt för att temperaturen i batteriet ska liksom komma igång. Jag körde också med batterivärmare igång så att bilen själv skulle värma upp batteriet. Så att man skulle få en mer verklig förbrukning. Eftersom man påbörjar ofta sådana här resor med ett relativt varmt batteri. Åtminstone om man har laddbox hemma eller om man står i garage eller så. Men nu åker vi ner till Uppsala igen. Nu har vi gjort vår vändning. Där lägger vi farthållaren. Nu är jag tillbaka i Uppsala och jag har faktiskt fått en ledig plats på Ionity. Jag tror det är första gången jag laddar på Ionity på 3 veckor kanske. Det är alltid fullt här. Enligt trippmätaren så har vi åkt bil i 2 timmar och 11 minuter. Vi har åkt 190,7 kilometer, så 191 kilometer som jag brukar räkna på. Genomsnittlig hastighet blev 86 kilometer i timmen. Och förbrukningen blev så pass hög att den blev 17,1 kWh per 100 kilometer. Den ökade upp rätt rejält när vi åkte söderut igen. Jag är oklar på varför. Det blåser inte så värst mycket. Det var lite duggregn som kom och som vi mötte. Men det är så det är. Procenten är på 43%. Så vi har gått från 95 till 43. Nu ska jag ladda upp igen och sen är det ju dags för 120-sträckan. Då är det dags att dra iväg igen, denna gång är 120. Vi har 90% i batteriet, ska komma 366 km enligt bilen. Det tror jag inte på. Trippen är nollställd, jag har som sagt tempen kvar på 23 grader för annars. Det verkar vara någon gräns där vid 22-23 grader som gör att bilen har otroligt svårt att värma. Värmen är väldigt obalanserad. Ojämn heter det till och med. Men, helt annan sak. Nu ska vi åka till Gävle. Hallå Gävle och välkomna till Norrland. Det här har jag faktiskt kollat upp. Jag vet att ni har klagat på mig tidigare. Men Gävle ligger i Norrland om man kollar alla kartor. Av någon anledning. Helt annan sak. Vi har 56% i batteriet. Och vi har åkt 95 km exakt. Det har tagit oss 49 minuter. Vi har en genomsnittlig hastighet enligt bilen på 115 km i timmen. Och vi har en förbrukning på, nu gör jag den här klassiken, att jag svänger samtidigt som jag borde berätta siffror. På 22,7 kWh per 100 km. Så rätt högt. Jag trodde att den skulle ligga närmare 2021, men det verkar tycka om 23. Förra gången när vi åkte till Uppsala så gick den ju upp också. Vi får se hur mycket den går upp då, om den kanske till och med går upp till 24, men det låter ju högst otroligt. Nog för att det är lite blött, men det är inte så dåligt väder. Men det finns bara ett sätt att ta reda på det, genom att faktiskt göra körningen, så att vi ses i Uppsala. Tillbaka i Uppsala igen och det börjar redan blir mörkt, tyvärr. 15% har jag kvar i batteriet, så 75% har gått åt för att åka 190,7 km enligt bilen. Men jag räknar ju på 191 eftersom det är det som avståndet är. Genomsnittlig hastighet är 113 km i timmen och vi har en förbrukning på 23,7 kWh per 100 km. Så även 120-sträckan ökade upp ungefär 1 kWh när vi åkte söderut. Så att det var det mönstret som var. Jag tror att vi ska helt enkelt göra så att jag ska räkna lite mer på det här som jag brukar göra och så ta fram avstånden och sen så återkommer jag. Fast jag tror jag gör det imorgon när det är dagsljus, lite roligare än i det här mörkret. Ses snart! Jag inser att jag i början inte berättade hur stort batteriet var och det är ju liksom hela poängen med videon, eller en stor del av det i alla fall. Batteriet brutto är på 64 kWh men användbart batteri är på 61,7 kWh. Så det är 61,7 kWh som jag kommer räkna med eftersom det är det vi kan använda liksom. Om vi börjar då med 90-sträckan så fick vi en förbrukning på 168 Wh per kilometer, vilket jag tycker är väldigt bra.
tar vi då att vi åkte med 100% av batteriet, så skulle vi landa på 367 kilometer. Och om vi skulle landa som 80% av batteriet så handlar det istället om 294 kilometer. Och om vi skulle använda oss av 70% av batteriet, alltså det här 10-80-spannet som man brukar rekommendera för just elbilar, så skulle man kunna åka 257 kilometer. Och tar vi en titt på tabellen så är det ungefär samma siffror som gamla Kia e-Niro. Det är ungefär samma temperatur och miljö ute också då. Så att relativt jämförbara skulle man kunna säga. Och där vinner ju Kia med bara några få wattimmar per kilometer. Så får man ju säga är ett bra jobb för MG. Går vi istället över till 120-sträckan så får vi en förbrukning på 242 wattimmar per kilometer. Och skulle vi åka med 100% av batteriet, 100 till 0, så skulle vi komma 255 kilometer. 80% av batteriet handlar istället om 204 kilometer. Och om vi åker 70% av batteriet, alltså det här 10-80-spannet, så kommer vi 178 kilometer i hög motorvägsfart. Och kollar vi tabellen även där så är det ungefär som Kia e-Niro. Kia vinner ju även här, men det är inte jättemycket. Det är ju i princip i samma förbrukning som MG5-an, alltså storebror till den här bilen. Men då kördes MG5-an i betydligt bättre väder, 12 grader varmt och sol. Skulle vi köra MG4-an i den temperaturen, då tror jag att den här förbrukningen skulle vara ännu bättre. Så sammanfattningsvis kan man väl säga att under 100 så är det en helt okej förbrukning, faktiskt riktigt trevlig och bra. Men börjar vi komma upp över 100, då drar det upp siffrorna och det går åt väldigt mycket energi. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Om ni gjorde det så ge den en tumme upp. Glöm inte att prenumerera. Jag lovar det kommer komma fler videos på MG4 om vi ännu inte är klara med den bilen. Och det kommer såklart komma massa andra elbilsvideos och mycket, mycket mer. Ha det fint så hörs vi i en annan video. Hej på er!